Men du får ju snacka, det här är ju sant. Ja. Det här är Fanny. Och det här är Frida. Vi sitter och kollar på killarna. Träning. Eller det är våran träning. Men vi... Ja, där borta är våran träning. Skrymt ut i, men ska försöka zooma in. Oj, kolla det, så ringer det. Nej, vi filmar dem. Du får ju... Nej, jag glömde. Nej, det är Hanna. Och jävlar, det blev jätteinzoomat här på de här tre. Vi gjorde såhär, vet du, stillbild, men det är inte ljus. Ja, hej. Vi har blivit spanska. Hej, tjena. Frida har blivit spanska. Ja, det är bra. Jag klackar på oss idag allihopa. Kolla. Oj, nej, det är någonting. Vänta, där är klackarna. Och så är det mina här. Där. Min är nya. Det här är Fridas nya. Det är från Kinsas kollektion, Wildflower. Sånt. Yes. Men nu kanske vi ska lägga undan så här. Nej. Här. Killarna. Vi ska kolla igen. På något annat. Ja, nästa gång. Det kanske kommer på lite film när han kickar. Han kickade upp min bollen på ryggen. Och sen tog han av frisan. Han hade en annan diegboj. Har ni sett dem förut? Nej. Ja. Oj, det var jag. Okej, okay. Men hörni, nu säger hej då till det här. Hej då! Jussa, säg hejdå. Hejdå. Fanny, säg hejdå. Ses, hejdå. Bye, bye. Nej, jag glömmer mig.